Hur firar du julen då? Ja, det blir som vanligt. Som hur firar du då? Ja, som i fjol. Är du ensam? Firar du ensam? Nej, det är ensam. Det är jag inte. Får du främmande då? Nej, det får han främmande inte. Nej. Men hur går det till? Hur... Jag kom pis han kommer hit. Jaha, Albin och Johan. Ja, just det. Det är närmaste grannar. Det är ju bara 4,5 mil härifrån så de brukar komma. Och hur roar ni er då? Hur firar ni jul? Ja, vi brukar leka. Leker ni? Ja. Vad leker ni då? Ja, skojlekar, skämtlekar, sånt där som befrämjar själen. Jaha, ja. Hur är lekar som befrämjar själen? Hur går det till? Ja, vi kommer in. Jaså? Ja. Hur går den till då? Berätta. Jag hittar på en alldeles själv. Jaha. Ja, det är hemskt roligt. Hur? Berätta. Ja, vi kallar det för skrubbleken. Skrubbleken? Ja. Ja, det är hemskt roligt. Ja, jag förstår det. Kan du inte berätta hur ni gör? Ja, det går till så att jag kommer kompisar, Johan och Albin där. Och så har de en flaska med livsvatten med sig. Livsvatten? Ja, sprattelvatten. Sprattelvatten, vad är det? Hojtarolja. Hojtarolja, jag har aldrig hört talas om. Ja, kustenkurva då. Ja. Hon har en flaska med kustenkurva med sig var. Och så har jag en flaska då som jag tänker bort apparaten. Som jag köper på bolaget. Och sen tar vi den flaskan och så dricker vi dem fort som fasen. Och så får en tås gå in i skrubben. Och så får de andra två och en gissa hucken som in är där. Jaha. Ja, det låter ju väldigt roligt måste jag säga. Ja, spännande. Ja. Men om det är så att bara en av kompisarna är här då? Det blir den där Johan komma. Ja, till exempel. Ja, han kommer alltid den tomkärten. Ja, jag tänkte väl det. Ja. Jag vet det. Hur gör ni då då? Ja, vi brukar leka. Vad leker ni då för lek då? Ja, skrubbleken. Men går det med bara två? Ja, det går inte. Hur gör ni då? Ja, då kommer Johan, då har en flaska med kustenkurva med sig i svartnen där. Mm. Och så har jag en flaska då som jag tänker mot apparaten, som jag köper på bolaget. Och sen tar vi den flaskan och så dricker vi den fort som fasen. Och så får en tås gå in i skrubben. Och så får den andra i söken som vinner. Jaha. Men då ska du veta att det är Kurt Jonsson att det blir mycket svårare. Jaså, varför det? Ja. Jo, men då har du ingen att fråga. Nej, just det. Ja. Men Amos, det händer väl ibland att du är ensam också? Ja, det har hänt en gång. Jaha. Det var en söndag 1967. Mm. Hur gör du då? Hur var du då? Ja, jag lekte. Vad leker du då för någonting då? Jag lekte skrubbleken. Nej. Inte kan man leka den ensam. Jo, gick fint. Nej, det går jag inte på. Jo, jag hade två flaskor. Jaha. Ja. Och sen drack jag ju den fort som fasen. Och sen försökte jag komma in och filma om jag var innanför eller utanför skrubben. Hörru du, det där tror jag, det låter som om du ljuger lite. Ja, du frågade. Och då frågar man dumt så får man dumma svar. Du får tro vad du vill. Ja. Du, måste du prata om Siboratorn som du stängde av här. Kan vi inte få komma in och titta på den lite grann nu? Det är mycket olämpligt ska jag ta det.